Hej och välkomna ska ni vara till det här farliga avsnittet till den här hemliga kanalen. Och vill ni göra er själva en tjänst, tryck på prenumerera så för att ni inte missar några av de kommande avsnitten. Och som ni ser, det är Castlevania Legends. Den här gången vi ska spela till Game Boy. Oh, det här blir mycket spännande. Thank you.